Ja, jag heter Åsa Pettersson och arbetar med ett projekt som Blekinge läns bildningsförbund driver. Det är ett .se-projekt och ingår då i Digidel-projekten. Och vårt projekt heter Internet som verktyg i alla studiecirklar. Och som vi vet så är det många cirkelledare som ännu inte är digitalt delaktiga. Och ännu fler deltagare kanske. Och vi tror att vi genom att använda internet utifrån deras intresse, exempelvis i en studiecirkel i hantverk, och så visar man lite bra länktips och på så vis väcka intresset för de deltagarna som ännu inte är digitalt delaktiga.